Hälsan allihopa, alla mina älsklingar och bara en flickvän. Just det. Ja, Jo, här är ju, jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995, just det. Och här är YouTube vlogg. Kanal Suki under Sofia. Just det, så var det. Jo, idag är tisdag, datum 14 maj. Just det. Ja. Jo, det betyder att jag, hur går det för er basket? Träning om det, ja. Men hur går det för basketträning då? Just det. Det är jättebra. Basketträning, det är jättebra om det. Nu är det slut med basket nu. Just det. Nästa tisdag så blir det att avslutnings, kan man säga, basketträningens avslutning om det. Ja, just det. Veckan efter på, men efter basketträningens avslutning är slut. Så blir det att kvällscafé hela på sommaren. Det ska jag göra. Ja, det är jättebra för det. Och om det. Nu ska jag göra en snabb fika nu. Om så. Jag har precis kommit hem nu idag. Just det. Det är typiskt att jag prenumererar med kanal så fort som jag kan. Just det. Och lacka och skicka alla länkar till min studio. Till mig. Och ett till. Kommentera med mig. Just det. Skriver om min kärlek. Kärlek i upp par. Om ni vill skriva om det och till och hela livet ni kan skriva om det. Ja, sök på mig Timmys videokanal Suki Ulf Sofia. Nu fick jag 1013 prenumeranter har nu idag. Just det. Ja, nu måste ni få landa nu till mig. Ja, det ska vara 1012 prenumeranter till mig. Så snälla till mig. Ja, tack. Ja, för här är kanalen. Ja, det är bra. Och ett till. Glöm inte om jag ger till studioappen när jag skriver där. Visst det? Sabus.